ser jag då ligger att mitt Daiwa signatur med en signatur, Daiwa signatur 12, god är det, en 8, 8 är det, vad jag har hängt på här, jo, en av de också favoritlinjerna för det detta fisket, om vi säger så. Tycker jag inte använt det här så mycket vid år eftersom det inte fanns något vatten i våra åar. Men här är alltså en OPST 400 grain och en 12 fots hardyspets på. Och på detta spurt är det fantastiskt fint att kasta. Det är så lätt, det är så lätt så det till och med det är ingen belastning för mina händer. Det är underbart att kasta med. För mig, säger jag. Och återigen, jag kan bara prata för mig själv. Det är jag som gillar det. Men just denna OPST-linan är flera med mig som har uppskattat väldigt mycket. Men det är lite, så att säga, kanske lite annorlunda att kasta med, för den är ju så kort. Denna är bara så, den är 5,05 i bodyn här. Och spetsen är 3,60. 5, 6, 7, 8 och 65, 8 och 70 är totallängden. Och då brukar jag ju köra så för att kompensera längden lite, så kör jag med det som vi kallar för överhäng. Där är linan och där är kutlinan. Jag är så pass lång så jag kan ha gott och väl 75-80 cm överhäng när jag står som jag gör nu. Det är det som är så trevligt, och det får man ju tänka på när man hanterar en sån här kort lina. Ju längre linan är, ju kortare överhäng får man ju ha då. När man, och så har det ju betydelse med hur vi badar och allting sånt då. Men det här är en drömkombination för mig. När det gäller korta linor. Annars kör jag denna divan med en börsetipp, en 7-8. Det sitter fantastiskt fint också. Det är riktigt trevligt. Och framförallt att det är lätt då. Det jag uppskattar. Jag har gått ifrån alla mina tunga spön. Det ger mig ingenting. Det ska vara lätt och trevligt. Och 14-15 från spöna, det hade jag för ett antal år sedan. Det tillför inte mig någonting på de vattnen där jag fiskar i alla fall. Och här så är det kanonfint att kasta. Absolut. Det är riktigt trevligt. Det är så skönt att hitta ett spö som passar mig så jävla fint och inte kostar all världens pengar. Det blir ju jävligt dåligt det kastet. Det här spöet köpte jag för 15 andra spänn. Det är helt nytt. Linan och detta är ju bra, det är fint att kasta. Men man bara tar det lugnt och fint. Men det är också ett sånt där spö och lina där jag känner, och jag ska kalla det laddpunkten där bak, den lilla knycken jag får då när linan vänder då. Då är det dags att
kasta framåt. Lugnt och till. Där kom den. Och så god kast. Ja, det var ju lite trevligt att jag kunde hantera med hjälp av handledskydden här idag. Nu ska jag sätta mig lite en stund och ta. Faktiskt byta lina på denna lilla tolvan. Sätta på 7-8 rörelser typ. Kasta lite mer harmoniskt i alla fall. Ja, det är bara för att få den sköna känslan. Ni ser att jag kastar allt mer på backhandsidan för att jag tycker det är så jävla trevligt. Det är en god känsla att kasta på den sidan. Jag kör ju även med vänster, men backhandsidan är en god känsla som sagt. Ja. Det är så lätt.